Men Tim Anderberg, Dina Ingvarsson och Emily Persson, vi släpper iväg dem på platsen. Och det är en bra start för Dina Ingvarsson som står på täten. Och så kommer attacken på innerkanten. Ska vi se om det är Linda Boy som kan vara med och utmana. Det är den som kommer loss ifrån startsmällen. Saskia blir kvar annars genom startsvängen. Och då blir det ju de här två som verkligen får åka om det. Innan kommer problem där ute, glider ut. Och då kommer Linda Borg på innerkanten och utmanar. Ingvarsson då vill reparera misstaget. Ligger precis i bakluckan och letar lucka hela tiden när vi går ut mot andra varvet. Nej, vad så? Vi kan sätta på.